Sommarlovet är över och det börjar bli dags att kika på vad som händer under hösten i nät- och övervakningsfrågorna. Och vi börjar med att kika på Sverige. Redan i somras så skulle EUs nya upphovsrättsdirektiv ha varit svensk lag. Men någon remiss eller proposition har inte synts till. Vi får väl se vad som händer under hösten. Och här gäller det att hålla ögonen på två saker. Dels frågan om uppladdningsfilter och dels den absurda frågan om länkskatt. Hur tänker man implementera det här i svensk lag? Vi kan också kika på datalagringen. Där har EU-domstolen meddelat att den svenska lagen om datalagring måste skrivas om. Och därför har regeringen tillsatt en utredning. Och visserligen ska den här utredningen presenteras först våren 2023. Men det är viktigt att hålla frågan levande. Och då inte minst det faktum att den svenska datalagringen fortfarande kolliderar med domstolens nej till svepande lagring av data om alla medborgares alla tele- och datakommunikationer utan misstanke om brott. Och vi går över till EU, där den stora frågan just nu är EUs nya Digital Services Act. Ett av förslagen i detta lagpaket är så kallade Trusted Flaggers, som är tänkta att vara organisationer som är statligt godkända nätgranskare och med direktlinje till sociala medias abuseavdelningar. Och det här låter ju misstänkt mycket som statliga nätcensorer, så det blir det säkert en hel del debatt om. Vi kan också konstatera att det finns krafter i både Europaparlamentet och ministerrådet som vill att The Digital Services Act också ska innehålla allmänna uppladdningsfilter som ett allmänt verktyg för att stoppa oönskat material. Vem som nu ska bestämma vad som är oönskat. Och det leder oss in på att EUs ministerråd har gjort ett inspel i frågan om The Digital Services Act och menar att det inte bara är olagligt material som ska plockas bort från nätet. Man vill även att icke olagligt hat och hot ska bort. Vilket i så fall innebär att yttrandefrihetens gränser inte längre sätts av lag. Vilket är problematiskt på många sätt. Vi går över till det tidigare nämnda upphovsrättsdirektivet. Och under hösten så väntas en dom i EU-domstolen där Polen har överklagat artikel 17 i det nya upphovsrättsdirektivet som alltså kommer att leda till automatiska uppladdningsfilter. Domstolens generaladvokat ger med vissa förbehåll grönt ljus till artikel 17, men det händer ibland att domstolen går på en annan linje än generaladvokatens rekommendationer. Så det här är en dom som är mycket intressant när den kommer. Chat Control 2.0. Det är uppföljningen till beslutet att ge alla meddelande och e-posttjänster möjlighet att avkryptera och granska användarnas kommunikationer i jakt på olagligt innehåll. Och under vintern så kommer nästa steg som även förväntas göra detta obligatoriskt. Vad gäller datalagring så överväger EU-kommissionen och ministerrådet hur de ska kunna komma runt EU-domstolens nej till urskillningslös datalagring utan misstanke om brott. Man skissar på många olika alternativ. Det kan bli allt ifrån ett nytt direktiv, alltså ett nytt lagstiftningspaket, till att EU helt släpper frågan och låter den avgöras av medlemsstaterna. Där får vi se vad som händer. Men om det blir ett nytt datalagringsdirektiv, då kommer det att bli en stor fråga. EU-kommissionen har nyligen föreslagit European Digital Identity Wallets, som är tänkt att användas i mobiltelefonen för ID, pass, licenser, körkort, kollektivtrafikkort, sjukvårdsinformation, recept, inloggning, betalningsmedel med mera. Och det här kan naturligtvis öppna för ett omfattande övervakningssamhälle i vilket vi får blippa oss fram. Så där har vi en sak till att hålla ögonen på. Vi noterar vidare att Europaparlamentets utskott för medborgerliga fri- och rättigheter samt rättsliga och inrikesfrågor, LIBE, har under våren sagt nej till artificiell intelligens och biometrisk analys för massövervakning. Men nu visade sig att delar av ministerrådet, och då speciellt Frankrike, vill gå åt andra hållet
och istället använda dessa verktyg aktivt. Så att det där kommer förmodligen att bli en rätt het politisk kamp under hösten. Vi noterar också att i EU-kommissionens Code of Practice on Disinformation så vill man att nätplattformarna i högre utsträckning ska avmonetarisera oönskat innehåll. Det vill säga att man inte ska slussa reklampengar, annonspengar till innehållsproducenter som publicerar olämpligt och oönskat innehåll. Och då måste man ju först konstatera vad som är oönskat innehåll och vem som ska bestämma det. Och det här är ju redan en policy som finns hos bland annat YouTube som de har fått mycket kritik för. Vi noterar vidare att EU-kommissionen vill förbjuda anonyma betalningar med kryptovalutor och även förbjuda kontantbetalningar på över 10 000 euro. Och det här är ju någonting som av lätt insedda skäl kan komma att leda till oönskade och oväntade konsekvenser. Slutligen så pågår en diskussion, och då framförallt i ministerrådet, om att utöka registreringen av våra resor. Man registrerar redan våra flygresor inom PNR-systemet, men man vill alltså utöka detta till att även gälla tågresor, båtresor, bilhyra och hotellövernattningar. Man vill helt enkelt veta var folk befinner sig och vart de är på väg. Ja, detta är det bara ett urval av sånt som är på gång i svensk och europeisk nätpolitik under hösten. Och det händer också att nya frågor dyker upp. De kan dyka upp väldigt plötsligt och under radarn. Men vi bevakar allt det här och fler frågor, och du följer utvecklingen på 5juli.se.